Glimtsport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäs-macken i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Ja, då känner jag hjärtligt välkomna tillbaka här igen till loungen på KMTI, sätter i vägen Voxnäs. Jag har fått en ny gäst, Kan Karlsson, travbanechef, Färjestadtravet. Välkommen. Tack så mycket. Där vi sitter nu idag i december här, har du några dagar kvar till eran V75 här. Det är mycket huvud nu då när du kommer hit. Ja, det är det. Och vi håller ju på att spela med naturens makter också här. Och det är tvära kast kan man väl lugnt säga, med där vi går från 8 minus igår och idag sitter vi med 5 grader plus och regn. Så det är lite magomt faktiskt. Mm. Vad säger du annars om 2016 då för Färjestadtravets del? Vad tänker du? Ja, alltså om vi tittar på våra aktiva så tycker jag att de har varit väldigt framgångsrika. Vi har 27 segrar på V75 som är då travets elitserie. Det är då främst Björn Goop är det ju som är i förarsätet. Ja, det är Stalla har kommit igång nu också. Ja, alltså Björn är väldigt, väldigt... Han vinner ju mycket ändå, men han har ju Stalle med också. Sveriges bästa kusk, det har han varit i ett decennium. Mm. Men som tränare så är han ju fortfarande ganska färsk och ung. Det är 2011 som han tog över rörelsen från pappa. Och han blir bättre för varje år, Björn. Och det är roligt för han är så nyfiken och vetgirig killen. Det är en väldigt intelligent kille och... Allt snappar han upp som handlar om nya träningsmetoder eller nytt material i sin backa eller på sina skogsslingor. Inte självförtroende har han ju också killen, så han vågar prova. Och då ligger man ju som sagt i framkant. Det är ju ingen som tror att vi kommer att träna häst om 20 år som vi gör idag. Och då handlar det om att försöka vara steget före konkurrenterna, för konkurrensen är ju knivskarp. Mm. Det finns fler. Nämn Magnus Jakobsson och P.C. Johansson har lyckats. Magnus växer ju, tycker jag, både som person och travtränare. Det är ju inga vidlyftigheter. Han är ju från Långserud, vet du, det är nästan Årgäng. Det är en stabil kille. Så små, små steg varje år. Och han blir bättre för varje år. Och hästarna blir lite bättre och han tar för sig mer. Och också en kille som är väldigt populär runt om i stugorna. Soft och ja, lite buskablyg så där, men nej, det... Och sen har vi flera grabbar som kommer underifrån. P.C. Johansson har en ny vår, Mikael Larsson, Marcus Hultman, Micke J, och så har vi Kalle Jeppsson som kusk som är på topp 10 i Sverige. Så kan nog landa bort 9 miljoner inkört han, va? Jeppsson. Ja, det har nästan du bättre koll på, men och var topp 10 alltså när en pratar om Jan Kihlström, Adilsson, Conti och Untersteiner, så förstår ni att det, då är man duktig. Mm, det är oerhört kul. Sen har ni ju vardagstrav, men sen så har ni ju de här större dagarna, och då vill jag först börja med en riktig klassiker, våren när det är bra väder. Det är ju inte alltid bra väder, och du kanske har varit bekymrad för banan. Jag tänker på långfredagstravet, klassikern. Vad tänkte du då? Ja, det här med långfredagstravet, det värmer nästan jag tänker på det, för det är ju startskottet lite på säsongen för de finare hästarna. De går ju ner och vintertränar nu. De ser vi inte förrän i mars-april igen, och vårt lopp där med prins Carl Philip för femåriga hästar då, det är då vi får se derbyvinnaren. Hur har han övervintrat och tränat? Och det är ju ingen tillfällighet att vid tre tillfällen den som har vunnit det loppet har senare gått ut och vunnit elitloppet. Det är ruggigt bra sport då alltså? Ja, det är det. Och så har vi fått till det här också, tycker jag, känslan i långfredagen. Många hemvändare, människor som är i min ålder och som har karriärer i både Stockholm och Göteborg. Så kommer de hem och ska fira påsk med föräldrarna, och så går man på Färjestadtravet. Det är därför det samlar 5-6 000 varje år. Och 2017 nu så känns det väldigt bra att det ligger 14 april och inte 25 mars som det var i år. Det gör mycket. Då är förhoppningarna. Då är det egentligen lite grann åt rätt håll där, det som blir åt fel håll här med årets unionstrav här då, när det blir lite skötet. Och ja, berätta den där historien där som blev det.
kring unionstravet, ja. Ja, nej, men det, alltså vi hittade ju på det där 2005 för att fira 100-årsupplösningen mellan Norge och Sverige. Den fredliga som undertecknades i Karlstad. Och vi har ju legat fast där ända sedan vi hade det här. Och, samma veckor hela tiden? Ja, i september. Det är ju bra vädermässigt oftast i september, har ju blivit så. Ska man komma ihåg det att skjuter man ett par veckor så blir det ju mörkare för varje. Ja, det blir det. Och nu varnade man ju då från våra centralorganisationer både i Norge och Sverige att flytta oss egentligen ovanför våra huvuden till 1 oktober. Det uppskattar jag naturligtvis inte alls. Och det är ju inte bara det, utan i ett par år så hade ju vi fått ihop en perfekt superlördag där ute på Färjestad med unionstrav först, och sen går vi bara över gatan och så ser vi elitseriepremiär eller SHL-premiär. SHL-premiär, ja, underbart. Ja. Det har ju varit en festdag för många. Mm. Och när man liksom har gripit en möjlighet och gjort något lokalt bra, och sen så kommer det någon ovanifrån och säger att nej, vi har andra intentioner, och så tar man bort, då nej, det kändes flyttar inte bra. Det, och sen så flyttar man första start på V75 också då, så att det blir som, flera. Ja, det är lök på laxen. Ja. Först kämpar de med kanske och ligger två veckor senare i hösten, och sen så tar någon annan beslut som om att flytta starttiden ett par timmar framåt, vilket innebär att det är mörkt. Mm. Och vi är ju utomhusarena, och får vi fint väder och så där, så är det väldigt trevligt. Om det är varmt och gott och folk njuter, men temperaturen kan falla alltså 10 grader på bara en timme. Och ja, nej, men det var tufft. Men ni klarade det också? Ja, vi gjorde det i år. Det blev bra. Men en kommer ju inte ha tur varje år. Så jag är glad att vi är tillbaka på den 23 september nästa år. Och det är faktiskt just det datumet också som avtalet undertecknades. Så det känns lite historiskt också att få köra precis den dagen. Mm. Totalt av 2016, du är nöjd? Sporten bra? Och ja, det är större dagar, de mindre dagarna, hur ser det ut? Är du totalt sett, vad säger du? Jo, men ska vi sammanfatta så får vi nog vara ganska nöjda med det året som har gått. Sen finns det ju storpolitik inom travet, och det är ju så att ända sedan 2013 så har travbanorna och våra aktiva levt under ett sparbeting och egentligen ett stålbad. Och det är inte förrän 2018 som vi är då lovade ganska mycket pengar, både som arrangör och att tävla. Ja, det är speciellt år det där, och vi kan väl berätta lite om den där grejen. Ja, man myntade ju någonting som kallades för pokalår för oss, och man gjorde ju som så att vi som ägare utav ATG är ju, vi äger ju spelbolaget ATG, Trav och Galoppsporten tillsammans, och det hade varit några tuffa år där, och det kom in en ny ledning och man stakade ut mål, och man hade en väldigt, måste jag säga, en vision som får en att skaka till lite. Nordens största och mest lönsamma spelbolag 2020. Mm. Då har man tagit mycket luft när man säger så. Mm. Och det kan jag ändå ställa upp på, för det är lite fräckt när någon tar ut en sån väg eller ett sånt mål som är utmanande. Mm. Sen gick det väl inte mer än ett år så kom ju ATG då tillbaka till ägarna och sa att för att nå dit så måste vi ha det här och det här. Och då blir det ju värre. För det innebär att vi ska ju alltså avstå i princip kanske 300-400 miljoner under den här perioden som ATG då ska satsa på marknaden. Det redan är lite grann, ja, svårfördelat som det är. Ja, det var ju inte så att vi mådde jättebra 2013 heller, utan det fanns fortfarande liksom behov och fylla, särskilt att underhålla anläggningarna, men också ekonomin för våra hästägare. Mm. Och då hamnade jag i någon form av ekonomiskt vakuum i några år. Nu kan man säga att det positiva är ju att skutan har vänt från ATG. Mm. Det har inte kommit gratis, de har fått sått oerhört mycket, men nu ska det ju snart vara skördetid, i alla fall för oss som är ägare. Mm. 2018 här då, vad har du för några tankar där? Vi väntar naturligtvis, startar upp den riktiga travsäsongen. Om man räknar hela Sverige, det är ju långfredagen där då. Men i stort då, vad har du för några tankar om Färjestadtravet under året? Du vill naturligtvis ha kvar sporten på den nivån som du har haft nu. Ja, det är nog så. Sen har jag nästan blivit som travtränarna själva.
jag vill inte, det är svårt att lyfta fram unga hästar och tala om att de kommer att bli stjärnorna nästa år. För det är, i 9 fall av 10 så går det skogen då. Och så är det några andra som poppar upp. Så jag har inga direkta profiler nu för oss att lyfta fram. Men jag vet ju att både Goop och Jakobsson kommer att plocka fram dem till nästa år. Så, och på nationell nivå så har vi några travhästar nu som... Ja, skulle jag ta topp 5 i världen så frågan är mig inte om 3 är svenska eller något. Alltså vi har Delicious, vi har Nuncio, ja, det är, och flera, med flera. Det är ju alltid intressant när jag sitter och pratar. Vi skulle kunna sitta hur länge som helst, men ja. Det här med alla V75 runt jul, ATGs roll 2018. Ta ja. Det här enkelt hur du tänker. Ja du. Det är inte enkelt. Nej, men, det här men är... Men i stora drag. V75 är ju vårat finaste varumärke och ATG märker ju att varje gång man sätter stämpeln V75 istället för till exempel V64 eller något, alltså ökar omsättningen kanske med 20 miljoner. Så samma hästar, så sätter vi 2 olika etiketter på dem, så omsätter det ena 30 miljoner och det andra kanske 7-8. Och det är klart att då är det oerhört frestande för ATG att försöka sätta V75 på så mycket som möjligt. För det driver omsättning. Men någonstans där så vet ju både ATG och vi andra att där går gränsen när du börjar urvattna ditt eget varumärke. Mm. Men skulle det inte kunna vara på lördagar då, att det är V75 guld och det andra V75 silver eller något sånt där? För det är ju lördagen som är den stora V75-dagen. Ja. Även om man lägger in nya V7-er. Jag bara tar hur jag tänker utifrån, för att det blir lite för ofta V7-er och arbetsplatser, man sitter tidigt i veckorna och vilka ska vi, och det är någon som lämnar in, och det är alltid mot lördagen som vart. Ja, och lördagen är ju helig för många, och när det då blir V75 på en tisdag och en söndag här och där, och lite tycker jag att man är och naggar då i varumärket, i det starka varumärket. Tyvärr så, om jag tittar på omsättningen, så har jag inget belägg för att den naggar på varumärket än. Men det är ju ofta så med varumärken också att du vet inte när du har gått för långt. Och när du väl har gått för långt så är det inte bara att gå tillbaka. För det är så mycket som byggs in under lång tid och du kan tappa förtroendet över en natt för det. Och då kanske det tar hur lång tid. Så jag känner väl ändå att signaler från ATG att vi är där och tangerar nu, att de tycker att nu får det inte bli mer. Sen jul V75-arna här, det är ju på något sätt, det är ju som julen i övrigt, det är ett frosseri. Alltså, kör du V75 8 dagar utav 9 kan man göra. I och för sig så ligger 3 utav dem utomlands. Alltså både i Norge och Finland, och det är ju frivilligt att avstå, och det kanske man bör göra ibland, för annars så känns det som det blir ett frosseri. Och jag tror det blir V75 varje dag nästan. Ja. Det är bara julafton som det inte är V75 sista veckan. Det mest veckan. Positiva då ändå inför 2018 som du känner? Så. Ja, eller 17 menar du nu? Eller 17, närmast. Ja. Vad hoppas du på, att det kommer en ny stjärna på Färjestadtravet? Ja, jag kan nog tycka det är lite tråkigt, men det har inte så mycket om sport att göra, utan det handlar om att vi ska ta massa stora beslut i svensk travsport vart vi vill. Och framförallt så ska vi fördela de här 300 miljonerna som vi har blivit lovade på pokalåret 2018 till svensk trav- och galoppsport. De ska fördelas också på ett smart sätt, så att det inte blir liksom att det värmer gött i början men sen så är det puts väck, utan det ska vara smarta lösningar och investeringar, och det ska tillfredsställa både ägarna, alltså det vill säga travbanorna, och de aktiva, så att hästägarna får en liten vitamininjektion. Sen 2017, så om jag ska gå på ett ännu större plan, så är det ju faktiskt så att civilministern Shekarabi ska ju komma med en proposition om att öppna upp spelmonopolet i Sverige. Det ska han ha klart till våren och gå till regeringen med. Och då handlar det ju då om att släppa in andra spelbolag än ATG och Svenska Spel på den svenska marknaden. Och det licenssystemet kommer ju som sagt att skapa en helt ny spelplan för oss och en helt ny marknad. Och det är lite skräckblandad förtjusning i det där. Det är det. Vi har en ganska trygg modell som vi har idag. Men ATG är ju också bakbundna, för ATG får ju inte ha kunder utomlands och växa där. Det är ju spännande för vår del om ATG kan göra det.
Baksidan av det här myntet är ju att det kommer att komma ganska många lyxsökare in. Ja, jag kanske inte får kalla dem lyxsökare när de ligger på Stockholmsbörsen. Men de är ju inte här för att de värnar om svensk travsport. Utan där handlar det om att råta sig kunder och ta marknadsandelar och tjäna pengar till sina aktieägare. Mm. Vi får hoppas att rätt beslut tas där. Ja, de har ett jätteansvar nu, den socialdemokratiska regeringen, i den här frågan. Det man ska säga som är bra, det är ju att alla partier utom Vänsterpartiet vill ha ett nytt spelsystem, alltså ett nytt licenssystem, och avreglera spelmarknaden i Sverige. Så den politiska majoriteten och viljan, den ligger där och den är fast. Men, det här är viktigt för travet. Ja, det är oerhört viktigt. Det är alltså livsavgörande om vi pratar på 5-10 års sikt, vilket system. Och vi jobbar ganska mycket med lobbying på central nivå, och jag tycker mig se att många politiker börjar förstå att hästen är oerhört viktig. Inte bara travhästen. Just det här med öppna landskap. Vi köper allt hö och havren och allting från våra svenska bönder. Och strö, det köper vi från skogsbolag som flisar ner gammalt dåligt virke och strör upp våra stallar med. Så det är väldigt, väldigt mycket nationalekonomi också i att bevara hästen. Ken Karlsson, travbanechef Färjestad Travet. Tack för att du tog dig tid. Tack själva. Och till er andra, ni ser väl på Glimt TV och följer oss naturligtvis på sociala medier. Facebook, Instagram, sitt kvar. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.